Vill du bli ett riktigt proffs på att fynda vackra och unika saker på second hand och loppis? Stanna kvar så kommer jag ge dig mina bästa tips för hur du gör. Hej på er! Hoppas alla ni mår lika bra som jag gör. Idag så kommer jag bara göra en second hand och loppis video där jag ger mina absolut bästa tips för hur du fyndar saker på second hand och loppis och vad det är man behöver tänka på när man ska ge sig ut på en loppisrunda eller en second hand runda. För det är nämligen så att man behöver ha en plan för vad det är man letar efter. Bara för några år sedan så tyckte jag att gå på second hand och på loppisar var väldigt svårt. Jag tyckte det var svårt att hitta saker och jag gick egentligen runt lite planlöst och tittade bland grejerna. Och på det sättet så har jag märkt att då hittar man egentligen ingenting. Man behöver ha en plan. Och jag kommer ställa 2 stycken frågor till dig som du ska fundera på när du ger dig ut på en second hand-runda eller en loppisrunda. Därefter så kommer jag säga vilka platser i en second hand-butik som jag framförallt letar på. Jag kommer inte fokusera just på möbler idag eftersom där har man oftast en ganska stark uppfattning om vad det är för större möbler man skulle vilja ha i sitt hem. Men jag kommer beskriva vilka platser i butiken som jag tittar lite extra noga på och vad det är för små prylar och inredningssaker som jag alltid spanar efter. I mitt hem som det är nu så kan jag nästan med största säkerhet säga att 70% av mina saker är från second hand och loppisar när det gäller inredningen. Och jag spanar väldigt mycket efter olika små prylar hela tiden som jag tänker att det här kan passa in i mitt hem. Och hela tiden så fyller jag på med lite nya saker. Sakerna som är bakom mig i den här soffan, det är grejer som jag bara har fyndat på second hand och på loppisar. Och det här är grejer som jag alltid letar efter. Så att jag börjar med mina 2 frågeställningar som du ska fundera på. Och sen går jag igenom vad det är för kategorier som jag tittar lite extra noga på. Frågeställning nummer 1. Vad behövs till ditt hem? Du ska fundera på vad är det jag känner att jag skulle behöva mer av i mitt hem. Är det mer lyktor, ljusstakar? Är det en matta, gardiner? Fundera på vad är det du egentligen är ute efter att fynda på second hand och loppis. Du kanske inte hittar exakt de sakerna som du letar efter direkt. Men i och med att du definierar det här så kommer du alltid, varenda gång du går in i en second hand butik, spana efter liknande saker. Och till slut kommer du hitta någonting som är precis det du vill ha eller som är väldigt likt det du vill ha. Om du tycker det är svårt att definiera vad exakt det är du behöver till ditt hem så rekommenderar jag verkligen att du använder appen Pinterest om du inte redan gör det. Det här är en fantastisk app för att hitta inspiration till allt möjligt. Jag använder det för att hitta inspiration till mitt hem och till inredning. Du kan skapa en mapp där och bara samla på dig inspirationsbilder på olika hem, inredning, design, second hand. Allting som du kan tänka dig kan du samla där och på så sätt börja ruta in vad det är du behöver till ditt hem, alltså hur du vill att ditt hem ska se ut. Frågeställning nummer 2 är när du sen är ute på second hand och på loppisar och ser saker. Börja fundera på det här. Vad kan det här föremålet användas till? Förutom det som är uppenbart att du använder föremålet till exempel en kaffekopp, att man dricker ur den, man dricker kaffe eller te ur den. Fundera på, skulle jag kunna använda det här till någonting annat? Här gäller det att ha lite fantasi. Jag rekommenderar även här att titta på Pinterest eller liknande appar för att få inspiration. För att få ett unikt hem och ett ganska kreativt hem så tycker jag att det är spännande att använda föremål, saker, inredning till någonting som det egentligen inte var meningen till att användas. Alltså att till exempel en kaffekopp.
Ska man dricka kaffe ur det? Du kan köpa det för det. Eller kan du börja så frön i den, att börja så små plantor i kaffekoppar. Är det mer dekorativt eller mer passande för ditt hem att ha på fönsterblecket i köket? Eller hur vill du egentligen använda det? Det här var alltså de 2 frågeställningarna som jag vill att du ska fundera på. Och nu kommer jag visa 4 stycken olika avdelningar i en second hand butik som jag alltid går och spanar lite extra på. Den första avdelningen som jag alltid går direkt till och tittar extra noga på, det är hyllorna där det står ljusstakar, glasvaser och olika prylar av metall. Där kan du göra fantastiska fynd och håll extra utkik efter olika ljusstakar i mässing. Och att när du är vid den här hyllan, fundera verkligen på, kan jag använda den här saken som jag ser här till någonting helt annat? Kan jag använda någonting som inte är till för att vara en vas som en vas? Kan jag använda det här till att ha sminkborstar i? Kan jag använda den här ljusstaken på något helt annat sätt? Börja fundera i de banorna. Jag lovar att det gör det mycket roligare och lättare att fynda saker på de här hyllorna. Någonting annat som jag alltid spanar lite extra på vid de här hyllorna, det är vaser i mässing eller olika metall. Det vanligaste vi har i våra hem är vaser som är gjorda av keramik eller glas. Det är självklart jättevackert, men någonting som jag har börjat märka komma mer och mer på vissa second hand och loppisbutiker är vaser som är gjorda i Indien i mässing. De här vaserna är fantastiska att ha i ditt hem med en bukett i eller en kvist i eller vad du nu skulle vilja ha. Det är jättevackert, snyggt och det lyfter verkligen rummet. Den andra avdelningen som jag alltid spanar på är textilierna. Spana bland dukarna och framförallt efter dem som är handvävda. Det kan du få för en väldigt billig peng. Du kan få en duk för 20 kronor. Och sen att du försöker tänka, vad kan jag använda det här till? Kan jag göra om det här på något enkelt sätt till en kudde, en dyna eller vad det nu än må vara? Titta på textilavdelningen och jag brukar också alltid titta bland gardinerna. Där kan du verkligen göra riktiga fynd. Som jag visat innan i mitt sovrum så har jag blå sammetsgardiner och de är inte inköpta på second hand utan i en butik som heter Hem och Hobby som finns i Skövde. Och de var ändå billiga för att vara sammetsgardiner. Jag fick 2 stycken, ett par för ungefär 500 kronor, vilket är men ganska bra pris. Igår var jag på Röda Korset och hittade nästan exakt likadana sammetsgardiner. De här 2 stycken rejäla längder med mörkblå sammet fick jag för 40 kronor. Alltså 40 kronor, det är nästan ingenting. Inte ens en kaffelatte kostar så lite, det är helt galet. Den tredje avdelningen som jag går till så fort jag kommer in i en second hand butik är avdelningen med porslin och glas och koppar och sådana saker. Här kan du göra fantastiska fynd som verkligen bidrar till en unik inredning. Jag börjar med att spana bland tallrikarna och jag älskar att samla på mig tallrikar i vackra pastelliga färger, i underbara mönster. Till exempel Gröna Anna är ett väldigt klassiskt mönster. Och förtrösta inte att du inte finner hela uppsättningar av en serie på second hand. Utan du kanske bara hittar en tallrik med ett vackert mönster på. Och att den kan kosta ungefär 15-20 kronor. Ibland 30 kronor för en tallrik. Titta då ordentligt så att emaljen är fin och hel och inte sprucken på den. Och titta även under. Vad är det för märke? Finns det ett märke på? Märken som till exempel Rörstrand eller vissa brittiska porslinsmärken håller väldigt god kvalitet även om tallriken är ungefär 20 år gammal. Så spana efter det. Den fjärde avdelningen som jag går och tittar
på lite extra i second hand-butiken är den där alla ramar finns. Ramar ska man inte underskatta att köpa på second hand. Det kan du få för mycket billigare pris än nyproducerade, och du kan dessutom finna ramar som har en lite äldre touch, lite mer karaktär och bidrar till underbar vacker inredning. Själv har jag inte satt upp så mycket tavlor i mitt hem än så länge. Jag planerar att göra en stor tavelvägg över min soffa här bakom. Men jag har under hösten börjat samla på mig allt fler ramar. Och titta noga på ramarna. Titta inte alltid så noga på motivet i ramarna. Man kan hitta tavlor som har jättefult motiv i sig, men har en vacker ram som du känner att det här kan passa in väl i mitt hem. Och tavlor och ramar kan du hitta för 20 kronor. Jag har köpt stora 50x70 ramar på second hand för 25 kronor styck. Jag ramar till exempel in en antik karta som jag hittade på en loppis. Och dessutom så har jag under sommaren pressat lite olika växter. Att rama in pressade växter och blommor är fantastiskt dekorativt, och jag kan garantera att det är någonting jag kommer göra mer av under 2018. Så det kommer ni få se mer av. Så det var mina tips för hur du fyndar saker på second hand och loppis. Jag hoppas att du tyckte om det här klippet och att du kände att det gav dig någonting. Om du tyckte om det så får du jättegärna ge en tumme upp, lämna en kommentar här under och kommentera gärna om det är så att du vill se liknande sådana här klipp i framtiden. Om det är något liknande som du skulle vilja att jag gör en video om. Du får jättegärna prenumerera på min YouTube-kanal, då skulle jag bli världens gladaste. Alltså My Bohemian Mess. Om det är så att du inte har ett aktivt YouTube-konto så loggar du bara in på YouTube med ditt Gmail-konto, för det är det som krävs. Och prenumerera på min kanal såklart. Då får du upp notiser så att du inte missar när jag lägger ut nya videos. Du får också jättegärna följa mig på Instagram och på Facebook. Där heter jag också My Bohemian Mess. Det skulle vara fantastiskt. Jag lämnar länkarna här under i beskrivningen. Ni får ha det så bra, så hörs vi snart igen. Hej då!